Vi ska fortsätta prata om den diplomatiska kris och konflikt som har blossat upp mellan Turkiet och flera europeiska länder. Vi kan börja med att påminna oss vad det är som har hänt. Den 16 april håller Turkiet en folkomröstning för att säga ja eller nej till en ny grundlag som skulle ge utökad makt till presidenten. Förespråkarna tycker den behövs för att skapa ett starkt och stabilt Turkiet. Men kritikerna menar att lagen i praktiken skulle göra president Erdogan enväldig. Nu har en diplomatisk kris uppstått mellan Turkiet och flera europeiska länder. Tyskland och Nederländerna har stoppat turkiska ministrar från att kampanja bland exilturkar där. Det här har lett till starka reaktioner från Turkiets president Erdogan som jämfört agerandet med fascism och nazism. Vi har med oss vår Mellanöstern-korrespondent Samir Abu Eid direkt från Istanbul. Hur låter diskussionen i Turkiet om det som har hänt, Samir? Ja, allting handlar om den här krisen faktiskt. Det var länge sedan jag såg medierna och sociala medier. Allting handlar om det här och alla pratar om det. Och man kan säga att bland vanliga människor så det är många som håller med regeringen och Erdogan att Turkiet har blivit illa behandlat av EU. Sen så menar många också att de är oroliga för den här krisen som har uppstått och man vill inte att det ska bli mer problem i EU. Erdogan använder ju en ganska hård retorik, nazism och fascism. Vilka ord använder den vanliga medborgaren? Ja, de använder inte de orden. Erdogan är ju känd för att använda såna här starka och överdrivna uttryck. Då. Men bland vanliga människor så är det många som jag har pratat med som bara skakar på huvudet. Och är oroliga för just att nu har vi ju sett då hur den här krisen bara har förvärrats de senaste dagarna, timmarna egentligen. Och man är orolig för att vad det här kan leda till när då Erdogan gör såna här starka uttalanden. Igår kväll i en tv-intervju här i Turkiet så menar han att Tysklands Angela Merkel stödjer terrorister. Och det här gör ju bara att det kommer bli ännu svårare att hitta en lösning på den här konflikten. Du Samir, den 16 april så är det dags för folkomröstning. Ja eller nej till utökad presidentmakt i Turkiet. Hur påverkar det här Erdogans ställning? Ja, det många menar, bedömare och andra, det är att det här är bra för Erdogan att han till och med då utnyttjar det här för att försöka vinna då politiska poäng. Det här visar nu att Erdogan är en stark ledare, han vågar stå upp mot EU och det är precis vad som behövs. Så att, det är därför jag tror också då de regimkontrollerade medierna här i Turkiet har blåst upp det här så mycket då och gör en stor sak av det för att försöka vinna då röster, för att det är väldigt jämnt mellan ja och nej-sidan. Tack för nu, Samir. Stanna kvar lite där du är så säger vi välkommen till ännu en gäst den här morgonen, Paul Levin, som är direktör för Institutet för Turkiets studier. God morgon. God morgon. Du, vad är det Erdogan vill uppnå med de här hetska tongångarna? Man befinner sig i Turkiet, precis som Samir sa, i mitten av en valkampanj, en folkomröstning i Turkiet om ett starkt presidentsystem. Och en del av retoriken i den här kampanjen från ja-sidan som vill ha det här starka presidentsystemet är att Turkiet står inför unika utmaningar. Vi är ansatta av terroristattacker från både PKK och från IS. Och det finns utländska krafter, mörka krafter i kanske Europa, USA, som vill försvaga Turkiet, som vill splittra Turkiet. Man anklagar Merkel för att stötta PKK. Och i detta läge så behöver vi en stark man som kan driva Turkiet framåt. Det passar ganska bra. Men då låter det lite grann som att det är en ganska medveten strategi. Ja, mer eller mindre. Det är klart att det här var ju också något som var ett resultat av att man både i Tyskland på lokalt håll och också i Holland nu satte stopp och inte ville ha turkiska politiker där. Men det är också, man får också liksom, man får känslan av att man har sökt den här konflikten något och inte provocerat fram den i viss utsträckning. Mm. Vi ser bilder från Turkiet nu. Vi såg tidigare en spricka där mellan EU och Turkiet. Om vi fokuserar på den sprickan nu, vad är retorik som passar i dagsläget och vad är den egentliga sprickan?
Dels är det så att Turkiet formellt fortfarande är ett ansökarland. Man förhandlar om att komma närmare till EU. Och i slutändan så ska det syfta till ett turkiskt medlemskap. I realiteten har de här förhandlingarna varit ganska dödfödda under den senaste tiden. Man har inte öppnat några nya förhandlingskapitel och så vidare. Men samtidigt har man också på ett mer pragmatiskt plan förhandlat med EU om till exempel flyktingfrågan. Där har man gjort en överenskommelse i mars förra året som faktiskt har gagnat båda parter, kanske framförallt EU, i det att det lyckades stoppa flyktingströmmarna till Europa. Men samtidigt har den här relationen präglats av återkommande kriser, och det här är liksom den senaste och den värsta krisen på mycket, mycket länge. Ja, men jag tar den igen. Jag ber om ursäkt om jag är jobbig, men du jobbar med det här dagligen. Den där sprickan, hur djup är den? Den är väldigt djup just nu. Alltså jag har inte sett den här sprickan mellan Turkiet och EU så djup någonsin, måste jag säga. Men det man undrar är, vad kan det leda till? Alltså den här djupa sprickan? Det är ju liksom 10 000 kronor frågan, eller vad det är nu, kanske mer än 10 000 kronor. Men, i många europeiska huvudstäder så är man väldigt rädd för att detta kan få konsekvenser också för det här flyktingavtalet. Därför att, som jag sa, så har det gagnat Europa ganska väl. Och Turkiet har ju igår signalerat att man ska kanske se över det här flyktingavtalet, och man ser det som, liksom, som dött. Det finns också risk att det får konsekvenser för de fredsförhandlingar som pågår just nu i Cypern, som befinner sig i slutskedet, och väldigt känsligt skede. Så det finns risk för ytterligare konsekvenser. Tack, Paul. Vi avslutar kort hos Samir bara, som blickar framåt. Vad händer nu i Turkiet, Samir? Ja, det är mycket möjligt att den här krisen kommer att förvärras, att det blir mer diplomatiskt bråk och även protester här i Turkiet. Men samtidigt så såg jag också nu här på morgonen att även då i regimtrogna medier så börjar man prata om att nu måste man också försöka hitta en lösning ut ur den här krisen. Tack så mycket för den rapporten, Samir, och tack också, Paul.